I den blå ringhörnan från Ungern, Zoltán Petráni! Mina damer och herrar, hans eminenta motståndare ikväll är ingen annan än Aldo Colleone! Efter mycket om och men så undrar de varför vi kallar en fyrkant för en ring, men där har vi svaret. Mina damer och herrar, i den blå ringhörnan vägandes 100 kilo. Han har 23 fighter, 12 vinster. Han kommer från Ungern. Hans namn är Zoltán Petráni! Mina damer och herrar, mannen som hade svårt att hitta till ringen vägde in på 101 kilo. Han kommer i ringen med ett rekord av 5 fighter, inga förluster, 3 knockouts. Mina damer och herrar, jag ger er i den röda ringhörnan, The Dark Destroyer, Aldo! De er altså introdusert her da. Aldo Colleander skal opp i sin sjette profesjonelle kamp. Denne gangen mot Zoltán Petráni fra Ungarn. Aldo og jeg, vi var jo tidligere klubbkamrater for IF Linnea Boxning Stockholm. Man var svensk mester både 2001 og 2002. Er en snabb bokser som slår hårt. Og som er... Han påminner ibland om prins Nassim Ahmed, får man tänka på. Han är, ser arrogant ut men har en enorm talang och är snabb. Ungarn försöker att komma sig väck så gott han kan här i öppningsminuten. Vill se vad han har föran sig. Om göra för Aldo nu, inte att bli för ivrig eller boxa sig till det, bruk sin vänstre jab, då kommer han i avstånd, position. Petráni har en tydlig respekt här. Han trivs uppe i ringen, Aldo. Han älskar att vara där. Det utstrålar hela hans beteende. Stopp, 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 där! Där höll jag på att få en reklamskylt i ansiktet. Det gikk bra. Aldo Colleone rett tilbake på jakt etter sin ungarske motstander. Jeg synes han skulle brukt sin venstre jab mer, Roger. Ja, han anvender ikke jabben. Han ser ut som han veldig gjerne vil slå huvudet her av sin motstander med en enda hård høger. Forsøkte han seg venstre uppercut, men ble blokkert der inne. Han måste använda jabben, han gör det inte så bra just nu. Är lite spänd och känner nog det också. Kommer inte in i rytmen sen. Petráni är bara där för att överleva. Stopp!
Och Aldo finner inte avstånd. No hold. Jag tror att Aldo så hemskt gärna vill visa sig bra här så att han därför spänner sig något. Kutte fint av ringen här för ungaren. Har inte någon plats att gå. Men Petrani vet hur man överlever. Det här är hans 24:e professionella boxningsmatch och har införskaffat en hel del erfarenhet naturligtvis. Erkki Meronen är ringdomare, mycket skicklig sådan. Lavere unödvändigt vanskelig för sig nu Aldo Koliander. Kunde brukt jabben mer och fått fäste för jabben och så kommer högre. Ja, vi ser att Petrani är rörlig också. Springer förståndigt undan Aldos höger. Alldeles för spänt av Aldo Koliander. Ingen bra första round tycker jag av Aldo. Som kan mycket bättre än sådär. Vi får hoppa att Jörne får han till att bruka jobben sin i andra runda. In och ut med den vänster. Klipp nära, låt mig springa. Har alltså tre knockouts på sina fem första kapper. Aldo Koliander. Det kommer att knocka. Är du med? Frit i publik och allting. Aldo var med och kvalade till de olympiska spelen i Sydney 2000. Var med på ett OS-kval i Bukarest. Och ett i Aten lyckades inte kvala in. Sverige hade ju ingen boxare med vid OS i Sydney. Nu är det en klar, Patrik Pogere. Är klar för sommarens OS i Aten. Lurat inte in i hans jävla boxare. Du som bestämmer, lag det inte så vanskeligt. Det är ju vänster och så siktar vi in här. Andra runden då. Aldo är snabb för att vara tungviktare. Han måste här utnyttja sin snabbhet på ett bättre sätt än han gjorde i den första ronden. Ja, han kutter ingen bra. Skärr av... Men Petrani är duktig på fötterna. Absolut. För Petrani handlar det ju bara om att överleva. Och göra det vanskeligst möjligt för Koliander. Det är hans uppgave här ikväll. Och han lager massa problem här i den andra runden. Men Aldo lär sig mycket på en sån här match. Han kommer när han ser den här matchen efteråt sen på video att lära sig mycket av det här. Bra kroppslag. Nej, han satsar en sida i den vänstra, långa vänstra halvsvingen här. Istället för att bruka sin rätte vänster eller vänster jab. Ja, där står han för långt ifrån Aldo. Med jabben tar sig något närmare. Och där är bra höger uppercut mot kroppen. Ja, det såg vi tydligt. Gjorde ont för han fick, Petrani. Fick Petranis uppmärksamhet i allra högsta grad. Fortsätta slå mot kroppen. Det ser ut som klaring detta va? Jag tror att han har väldigt vågat. Nej. Det går inte med. Men stoppar det här. Ja, det var inte med där. Perfekt kroppsstöd. Där ser vi hur effektivt det kan vara att slå tungt till kroppen på en rörlig motståndare. Om Aldo hade börjat jagat huvudet där för att till varje pris slå skallen av Petrani. Då hade han sett klumpig ut. Men hans kroppslag där. Det var mycket tungt. Perfekt, för att sitta så här så siktar den in då. Och så klinker den till under albågen där. Och vi ser. Det var inte den. Vi ser en annan frekvens då. Oh, under albågen direkt in på den nederste ribbeinen där. Det kan väl hända att han har fått en liten brist där, Petrani.
Ja, den tar perfekt in i sidan på Zoltán Petrani från Budapest i Ungern. 37 år gammal är Petrani. Aldo är 26 och kan ha en fin framtid som yrkesboxare. Absolut. 26 år som tungvikter, det är ju bara en baby att regna. Och hans ansiktsuttryck säger det mesta här. Han sekunderas av Stefan Fernström och Vido Ratkovic. Två mycket trevliga personer och kompetenta tränare. Och det samarbetet verkar ju bära frukt. Aldo har utvecklats. Aldo som inte har några större problem att prata med media. Mina damer och herrar, efter 2 minuter och 1 sekund i den andra ronden är han fortfarande obesegrad. Aldo Colliander! Har alltså en stor hejagäng här nere, Aldo. Och som sist svenska kvar för efter det här blir upptränat till Factory. De ska bara på. Lägga upp lite... Ja, Ronald, det här blir en snabb gal här det. Ja, här går Runa. Spektakulära matcher. Jag tror att Aldo kan gå långt som yrkesboxare.